Startlopp 1. Klart. Startarna gått i kvällens första lopp. Vi har till ledning 1 i Ivarsvalde. Närmast följd av 3 Styrsdunder. Det är galopp för 9 Ängspilen. Vi har med som tredje på innerspår 2 Vilja Tabak. Vi har sen i andra spår 10 Torita. Vi har fram via tredje spår 8 Storm. Det följer med i andra spår 5 Orius. Galopperar 2 Vilja Tabak. Vi har i täten ett Ivarsvalde med 3 Styrsdunder i rygg. Fram i andra spår 8 Storm. Invändes som tredje följer sen 10 Torita. 500 meter passeras på 38,2. Med ett Ivarsvalde nu under press av 8 Storm. Vi har upp som tredje häst 5 Orius. Galopperar ledande 1 Ivarsvalde. Det övertar 8 Storm ledningen här. Går ut på slutvarvet i 3 längders ledning närmast följd av 5 Orius. Vi har som tredje häst 3 Styrsdunder. Sen följer 10 Torita. Vi har sen som femte häst 6 Vickjo. Sen har vi en återkommande 1 Ivarsvalde. Klungan avslutas sen av 9 Ängspil. Ute på den sista bort i långsidan med 8 Storm i täten. Dryga längden till 5 Orius. Vi har med som tredje häst 3 Styrsdunder. Varvet passeras på 35,6 med 8 Storm i täten. Nu med mindre än 600 meter till mål. Dryga längden till 5 Orius. Sen har vi fram i andra spår 3 Styrsdunder. Vi har med på innerspår 10 Torita och fram i också i andra spåret Ivarsvalde. Innerslutsvängen går 8 Storm närmast följd av 3 Styrsdunder. Vi har rygg på ledaren 5 Orius som med i andra spår 1 Ivarsvalde. Fram i tredje spår nu 1 Ivarsvalde. Det är 300 meter till mål. 8 Storm nu under press av 3 Styrsdunder. Utslutsvängen in på upploppet kommer i andra spår med övertag 3 Styrsdunder närmast följd av innerspårets 8 Storm. Galopp för 1 Ivarsvalde. Vi har med som tredje häst 5 Orius. Vi har de här mitt på upploppet i andra spår 3 Styrsdunder närmast följd av 8 Storm. 3 Styrsdunder på innerspår kontra 8 Storm. Vi hårt in mot mål. Vi har nu på innerspår 8 Storm. In mot mål 8 Storm.